välkomna till ännu en video med Gangbeasts, det som ni tycker så mycket om. Okej, nu är det chefen, kolla här. Jag är grön. Jag är den gula chefen, jag kommer ner nu i tunnelbanan, jag har haft en lång dag på jobbet. Kolla nu. Vad är det här för låginkomsttagare som håller på? Nej men! Jag ska kasta ner en annan. Där dog Andreas. Nej du! Jag har varit bara knockad hårt. Jag tror jag är död. Ja, jag tror jag är riktigt död. Men alltså, hur kommer man upp på den? Du får greppa tag och sen hoppa. Ah, okay. Oh. Nej, du vaknade! Oh. Oh, nej, ja, nej! Jag vet inte. Ja. Oh, what? Jag är knockad, men... Vann jag? Jag är Rocky Balboa, jag kan komma tillbaka. Jag var... Jag är borta. Vänta, det kommer senare på ketchupen upp. Gå Adrian! Fy fan. Det är sådär vi vill att en macka okay, ser. Alltså, det där är så tråkigt. Men du kan greppa kanten och komma upp. Hoppa nu. Alltså... Nu ska Walter, vi se. Vi är tillsammans, Walter. Varför ska... Tillsammans! Nej! Tillsammans! Släpp mig! Tillsammans! Varför blir vi så utdragna gummigubbar? Jag tror att den där som Adrian spelar är lite buggad. Det är nästan alltid den som buggar. Det kan vara så. Buggar ur, liksom. Okej, nu tänker inte jag kasta ner folk, för jag märkte att folk var elaka och gjorde det mot mig sen. Nej, alltså tillsammans! Tillsammans är vi döda! Hur gjorde du det där? Jag tror inte jag... Jag tror... Dog jag? Jag vet inte, dog vi? Någon av oss dog. Jag tror... båda dog. Så svårt. Okej, ingen mer tillsammans nu. Ingen mer tillsammans! Okej, kan vi inte bara köra en handgemäng här? Ett handgemäng? Kom igen. Jag börjar slå så fel. Jag är en heal, så jag börjar skallas också. Vilken skalla man bara är? B. Eller man gör så här på B. Totalt! Valter håller i mina ögonbryn, kolla. Du kommer ångra att svinga lite på mig. Alltså, vad är grejen? Vad är grejen med vad? Du försökte ta ner mig där. Jag försökte ta ner dig där. Nu försöker jag ta ner Adrian och dig. Yes! Nej! Okej, vi ska hit med den. Nej! Fuck you. Oh, jag är uppe. Du är nere. Nej! Varför drar du ner mig? Vi måste upp, släpp, Adrian. Släpp mig! Men jag släppte dig för länge sedan. Jadå! Jag ligger där, kolla! Ta inte tag i mitt ben, Walter. Jag tänker sparka på dig i sådana fall. Jag tänker sprattla som en fisk! Jag tänker sprattla! Bucking bronco! Ska vi köra till... Ska vi köra till döden? Vi kör tills någon blir knockad och sen kastar vi ut varandra. Okej, är det så vi kör? Okej. Bam, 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 bam. Hedligt handgemäng. Men det är så tråkigt när du kommer upp! Nej! Det är mycket roligare när du förlorar. Varför blir jag knockad hela tiden? För att jag är så snygg och bra. Spö, gängspö! Fast en mot gängspö, en mot en. Fast jag är som Andreas, ett gäng. Du kan inte jag är som ett gäng. Plural, jag kan numeral och tripperal. Jag kan imperfekt och futurum. Imperfekt, det är du. Du är inte perfekt. Jag är nej, super. Nu blir det. Nej, det är sprattelfisken! Ja, nu blir det att sprattelfisken dör nu då. Nej. Det är bara som du tror. Alltså, nu tänker jag handgemänga. Jag tänker hålla fast med fötterna i golvet. Jag tänker slåss med Adrian. Kom nu! Du vill dö! Alltså, nu kommer vi båda det! Eller? Ja, jag tror du vann. Jag vet inte om jag dog där. Inte jag heller. Det är ingen som vet. Åh, jag höll på att gå ner! Det är okej, Adrian, jag kan hjälpa dig. Men jag pallar inte! Jag vill inte! Jag är senapschefen. Överste senap. Cluedo. Cluedo, ja. Överste senap! Men, åh, ditt snusk! Stanna där nere. Ditt svino. Okej, om jag hoppar så på, sen... Dog vi bara. Fuck. Ja, jag tror vi dog. Nej, eller, vänta. Någon av oss lever. Ja, precis. Vilken lever? Den måste ju resas. Okej. Ja, nu är vi döda. Åh, oh, där går jag bra! Wow! Oh, Andreas. Hej, Adrian, antar jag. Jäklar. Okej. Men alltså, Walter, sluta! Sluta bara! Vad vill du mig? Jag vill... Är det någon som ska dö så är det du, liksom. Kolla, boss, jag hittar han här. Han hör? Ja, men alltså, vad är det som händer? Vad är det som händer? Kasta honom till floden. Kasta honom till krokodilerna. Nej. Jo då. Jo. Ner här, Walter. Alltså, din lilla stjärt. Alltså, det är drygt om man inte kan se sig själv. Jag vet inte vart jag är ens. Ligger jag ner? Eller där är jag? Okej, jag är borta. Jag tror jag lever. Jag vet inte om jag lever. Det känns lite slumpat. Kameran är kvar i alla fall. Det kommer komma till tåg!
Då måste ju en till av oss leva i och med att matchen pågår. Nej, det där var inte lätt. Jag tyckte ingen förtjänade det där. Nej. Hej och välkomna tillbaka. Jag är gul fortfarande. Jag är grön fortfarande. Jag är röd fast jag är en wrestlare nu. Nu wrestlas vi i en ring. Jag har problem att hitta vart jag ska wrestla. Alltså, den här banan är ju rolig på det viset att det är svårt att få ut varandra. Det tycker jag med. Men nu, vi vaktar kanten bara. Skärthakor! Vakta kanten! Alltså, jag har aldrig träffat en så stor hop med skärthakor. Två stycken. Åh, jag hänger kvar! Nej, det gör du inte. Du ska ut! Yeah, yeah. Oj. Men Adrian, ditt problem är att du är i ringen. Du hör ju hemma där. Chokeslam ut mig! Chokeslam! Jag önskar att jag kunde, men jag vet inte hur jag ska. Oj! Det där var ju bara så här. Du visade vägen ut. Vad gör du för någonting? Han är fruktad slagskämpe. Kolla vad på. Han kallas ryckande masken. Ryckande masken. Jag kallas den döda dropkicken. Där hade en dropkick. Jag tänker slåss på riktigt. Jag tänker inte hålla på med fake. Jag kallas för likmasken från Lerum. Det är mitt nickname. Lediga Lerum. Jag kallas han som spelar Gangbeast väldigt bra. Jag kallas han som är bäst. Jag kallas för silvriga slemklumpen. Jag kallas röviga Ragnar. Okej, vakta kanten. Sådär ja. Ja. Alltså, vadå vakta kanten? inga andra chanser, Walter. Spelar man för dåligt? Chokeslam. Då åker man ut. Ni är skärt. Nu börjar min stil. Brawl. Brawl for all. Nu kör vi bara. Stiffa upp den då. Ja, nu jävlar. Kom igen. Ja, men det var inte den. Det är en wrestlingterm. Jaha, du. Stiffa upp den. Alltså, vi snackar ju om dicken då. Nej, det var ju det vi inte gjorde. Nej, det är bara dicken. Jag ska stiffa upp din dick. Släpp min strupe! Nej. Åh, vad tråkigt! Vänta, kan jag gå upp på turnbuckle? Du kan bli droppkickad i ryggen däremot. Kom igen. Jag vet att du vill kasta ut mig. Vet ni. Men Walter, går inte vägen på tvn. Nej, nu förlorar jag på grund av Walter. Nej. Det är no DQ, det är en hardcore match. Nu fan ska ni få. Nej! Nu fan ska ni få. Vänta, kan jag hoppa upp på? Yes! Jag vann! Ja. En kommentar på den, Andreas. Tråkigt. Tråkigt! Gå in på Kalles Instagram och skriv varför är inte Gizmo med i GTA längre? Nej. Alltså, vad är grejen med mina armar? Men släpp min mantel! Det här var ett stilval. Ingenting som ni ska få använda till en fördel i ett slagsmål. Skönta nu! Skönta! Gårda! Se till så han är utanför. Är det det du brukar säga, Andreas? Skydda kanten brukar skydda jag säga. Skydda kanten! Men vad fan håller du på med? Låt vi skulle ju skydda kanten! Nej, ja, den får vi gärna vara kvar. Varför det? Du vann förut. Vadå vann förut? Du har vunnit i det här spelet, därför förtjänar du att förlora den här gången. Du lever in the past! Du lever inte förut! Du lever inte alls snart. Nu tar vi tag här. Okay. Nu kör vi en roundabout, tänkte jag. Okej, okay, nej men jag gör sprattlande fisken då. Jag gör hoppande röven! Hoppande röven. Det var inget bra alls. Jag rekommenderar inte hoppande röven. Jag ska testa hoppande röven det första jag gör. Du vet, jag är som en sån här ungdomar som blir, du vet, allt som är förbjudet och farligt, det lockar mig lite grann. Hoppande röven till exempel. Ja, men inte hoppande röven. Alltså det här är ju ett spel där man... Varför har du ingen nacke för? Släpp min mantel. Släpp den, säger jag bara. Jag släpper ingen annan än mig. Jo, en annan... frigående mök. Frigående mök? Ekologisk... Åh, fin knock! Frigående ekologisk... Hjälp mig, kasta ut den här västen! Den här västen hjälp mig! Best. Adrian, jag försöker. Slå inte på det här! Jag slår ju dig! Alla måste bära sitt! Okej. Okay. Alla måste bära sitt! Jag sparkar Adrian i ansiktet! Försvinn! Det är ondskans! Hjälp mig bli av med honom! Han måste ut men härifrån! Men titta, jag är inte ens utanför och ändå gangar ni upp. Det här är ju fusk. Alltså, det här är ju typ som gangbeasts. Nej, nu på. Kör vi hoppande röven! Jävla det. Hoppande röven! Jag tror inte hoppande röven är bra alls. Nej, jag tror inte heller hoppande röven. Men det är så snyggt när man gör det. Så när det väl lyckas så är det ju bra. Ja. Var det en dropkick, Andreas? Det var en dropkick. Dropkick Douglas. Men alltså... No! Dropkick! Dropkick! Jävlar! Vilken dropkick! Jag ska... Nej! Flyga röven! Jag kör den hoppande röven där. Ja, det var hoppande röven den hette. Ja, det var det. Alltså... Kör den nu!
Hoppa nej. På reven! Nej! Oh! Ja! Du hoppar på repet och in! Oh! Det där var en riktigt hoppande röv. Hoppande röven är bra ibland faktiskt. Okej, okay, brawl for all. Det är nu. Risky. Kom igen, är det den, den är frisky men risky. Frisky, frisky, okej. Okay. Nej, vi kör den här. Nej, vi har inte vänta. Hoppande röven! Du, här är ingen som ska hoppa på min röv. Jo, hoppande röven. Hoppande röven. Det bästa som finns är när man gör hoppande röven i ett dataspel som heter Gang Beasts. Det här är en reportage på SVT. SVT. Nej. Oh, oh! Nej! Både slammade ut. Nej, hoppande röven! Oh. Oh, vem nuddar marken först? Ja, det var... Jag vet inte om det spelar någon roll. Nej, spelar nog inte ingen roll där. Och nu knytnävarna. Hoppande röven! Nej! Walter Tyskevits, den andra Alfred! Jag tror jag gav mig vinst, Andreas. Jag har lärt mig att bodyslamma i alla fall, ja. Glida på mage i ringen. Det är bra, Walter. Tack så mycket för att ni kolla. Om ni gillar Gang Beasts så kan ni dra en like på det, så kanske vi är med. Ja, framförallt, för nu har vi spelat in de här avsnitten så har vi inga fler stockpilade. Så vill ni se mer Gang Beasts så lämna oss den feedbacken, likea videon, skriv vad ni tycker om serien, om det är någonting vi ska fortsätta med. Och framförallt, är ni nya och inte prenumerera så släpper vi en per dag, så prenumerera om ni vill se mer. Minst en per dag släpper vi. Ja, oh, ja, ibland 17 per dag. 17 per dag? Det var inte sant, men prenumerera gärna. Ändå. Nej, men det är ingen annan som gör det, tror jag. Det är ingen som talar sanning på YouTube. Alla ljuger. Vi släpper 18 per dag. Hej då. Hej då. Toodles.